Så där. Då ska jag ta hjälp av figuren för att förklara formeln a plus b inom parentes multiplicerat med c plus d inom parentes är lika med ac plus ad plus bc plus bd. Okej. Om jag tittar på den här figuren så är ju den här längden i figuren, den är ju längden c plus längden d. Så den här är c plus d. Och den här längden på figuren, den är ju a plus b. A plus b. Så arean för hela den här figuren kan ju skrivas som a plus b. Den längden multiplicerat med den längden. Alltså a plus b multiplicerat med den längden som är c plus d. Sådär. Men arean kan också skrivas som arean för de här fyra små fälten. Och arean för det här området är ju a multiplicerat med c, alltså ac. Och arean för det här området är ju längden a multiplicerat med d, alltså ad. Plus arean för det här området som är b gånger c, alltså bc. Plus det här området som är BD, alltså BD. Så här har jag två stycken uttryck som gäller för samma area. Så de båda areorna är lika stora. Alltså måste den här a gånger a plus b, a plus b multiplicerat med c plus d, så där multiplikationstecknen brukar man inte skriva ut, tillsammans som ac plus ad plus bc plus bd. Och det är just det här sambandet. Så det här är ett sätt att uttrycka den här figurens area, och det där är då ett annat sätt att uttrycka samma figurs area. Och eftersom arean måste vara lika i de båda fallen så måste den här likheten gälla.